Ska jag börja redan då? Det kan jag göra. Stegen som bara jag kan höra. Det är en diktsamling av mig, Helen Sterner, från 2005 till 2009. Dikterna är skrivna under en tidsperiod då min syster, min man, min mor dog, samt att den nya livskamratens sjukdom blev känd. Dikterna beskriver den intensiva smärtan av förlusterna, men skildrar även ljuset omkring i vardagen och min väg tillbaka. Och att få skriva ner det man känner har varit räddningen för mig. Och det känns väldigt roligt att få läsa några dikter idag. Och jag hoppas att det är någon som tycker att det här kan bidra till något. Vinden viskar ditt namn. I mina drömmar går jag vid din sida. I mina drömmar skrattar jag med dig. I mina drömmar kan ingen lida. I mina drömmar älskar du mig. I mina tankar bär jag ansvar för allt som jag har tänkt. I mina tankar bär jag ansvar för alla ord som jag har skänkt. I mina tankar har jag alla svar. Med mina sinnen känner jag din närhet. Med mina sinnen känner jag din doft. Med mina sinnen hör jag dina skratt. Med mina sinnen känner jag din kraft. Med mina steg går jag dina spår. Med mina steg lämnar jag igår. Med mina steg kommer ljuset till mig. Med mina steg kommer jag ifatt dig. Och när jag vaknar är allt så tyst. När jag vaknar har blommorna slagit ut. När jag vaknar kommer saknaden igen. När jag vaknar är endast tomheten kvar. Vinden viskar ditt namn. Tyst, tyst, det är bara jag som hör. Vinden smeker min hand. Tyst, tyst, du är sann. Leende sveper vinden med mig bort i virvlarnas dans. Jag är 5-barnsmor, företagare, arbetar med psykiskt funktionshindrade. Förstod aldrig hur svårt sjuk jag själv var av sorg. Det är nog ofta så. Men sorgen fanns där. Det finns en sorg i dina ögon som inte fanns där igår. Det finns en sorg i dina ögon som jag inte når. Det finns en blick i dina ögon om ett liv som gick förbi. Det finns en saknad i dina ögon när du tittar inuti. Det finns vägar i ditt liv där stegen inte syns. Där ljuset aldrig skänkt är det liv du borde se. Vinden lyfter tanken. Du tittar inte mer. Dina ögon dras mot marken, men din själ kan inte se. Sjukdom och sorg, men även glädje. Glädjen att få kunna hjälpa andra. Men det tar ett tag. Det tar en lång stund innan man är på väg tillbaka. Och i det svarta så mådde ju mina barn inte så bra. Jag skrev till dem. Vänd inte om, låt ljuset leda dig. Där dina tankar går finns även jag. Vänd inte om till det som varit. Det som är gjort kan inte ändras. Men det som är kan förändras. Och det gamla kan förlåtas. Jag som var i mörkrets tanke vill skänka dig denna gula ros som så stolt symboliserar livet. För mig vill jag ge dig. Det gula är livets ljus. Kronbladen är livets kraft. Skälken är skapelsens stolthet. Det här är en fantastisk dag för mig att få stå här och kunna läsa upp det här utan att gråta, för jag är klar med den här tiden. Men då drömde jag och jag längtade efter dem som hade försvunnit så snabbt. Jag kom en gryning, en vandring av natten, över ängar som slumrade, över hav som var rofyllt,
över heda som lagt sig till ro. Jag bar på ett budskap ägnat till dig, ett rop från mitt... Jag träffade dig. Jag sökt efter dig över land och vatten, men du försvann över havet. Natten var sann, änglarna sov. Och du, var är du nu? Jag vill träffa dig. Jag mötte dig i drömmen. Du såg på mig men verkade ledsen. Du hade förlorat din värme och fanns inte mer. Konklusionen är eftertanken. Nu ska se om jag kan konkurrera med ljudet här med grannen längre bort som ropar. Livet är som en vårvind. Tiden är så kort. Att känna stunden, att uppleva den, är en ynnest. Att erkänna den i det upplevda är en mognad. Att få vara det upplevda är en gåva. Tack för mig. Tack.